Front Pro är en välsmakande tuggtablett som skyddar mot fästingar och loppor i 30 dagar. Front Pro finns i 4 olika förpackningar som lämpar sig för hundar i alla viktklasser. Kan ges till alla hundraser. Valpar som är minst 8 veckor gamla och eller hundar som väger minst 2 kilo. Front Pro är en välsmakande tuggtablett som de flesta hundar gillar. Den är lätt att ge, antingen som en godbit eller med fodret. Front Pro verkar inifrån och ut. Den aktiva substansen afoxolaner absorberas snabbt i blodomloppet och sprids i hela kroppen. Maximal plasmakoncentration uppnås 2-4 timmar efter intag. Front Pro dödar fästingar. Loppor dödas inom 8 timmar innan de hinner lägga ägg, vilket förhindrar smittspridning till omgivningen. Därmed kan du njuta av fler mysiga stunder med din hund. Front Pro verkar snabbt och effektivt mot fästingar och loppor i 30 dagar. Med Front Pro är ni redo för nya äventyr.